Hej hej och välkomna till Rainbow Six Siege. Idag är det en kopp gaming, Lillblasa gaming och det är... Ja, just det. Här är jag babblar på som bara den. Snabbt ska det gå. Jag var så stressad här nu för att välja operator. Ta Storfot. Valkyrian. Förresten, Valkyria-helikoptern är det 50% på GTA just nu denna vecka. Ifall ni undrar, vilket ni kanske inte gör, men... Wow! Nu vill jag ju upp och sätta reinforcement där. Lite snabbt. Du sa bara att Lillblasa var med. Du sa inte något om NCOP Junior. Jo, NCOP Junior är med också. Jajamän. Nu ska vi se. Är det här vi ska ha? Här ska vi ha. Nu är de på väg att komma ner. Nu är det någon äcklig jäkel som har spottat på mig. Ja, jag har en som följer efter mig här uppe och kollar på mig nu. Och jag har inte kjol på mig så det går inte så bra. Kör de. Nej, idag blev det långbyxor, säg. Jep. Det var lite kyligt ute. Ja, det var det. Oh, shit, de är här. Hide. Ja, men här inne vill inte jag vara. Hej Tim. Nej, jag sköt i huvudet för i helvete. Ja, Blackbeard. Ja, visst fan var det Blackbeard. Han är bra. Jag såg ju huvudet på honom och sköt så... Ja, det gick inte så bra. Ash kommer han med. Gå så jag. Åh gud vilken rumpa hon har. Det är ju inte sant. Jag har ju bara sett upp två kameror med. Åh. Det är så epic som man sa. Eller ja, det är det egentligen inte, men det är, ja. Hoppas de inte har termite. Blackbeard, men jag spottar ju Ash. Varför kom inte hon? Glass har de med. Varför kom inte Ash med där? Jag spottade henne och gick ner i källaren. Wow. Varför syns inte Ash för? Jag vet inte så någon aning vad jag för... Fuse där. Åh helvete! Åh jävlar vad de kom in! Åh shit! Fick jag någon ens? Nej. Men hur dog de då? Det är bara Ash kvar. Men kolla, de kom in alla fyra, bara rushade in så dog de allihop. Där är Ash. Ash, eller Puls har henne där. Bra, Tim! Eller jag menar NCOP Junior. NCOP Junior is active today. När Puls tittar på, eller spottar en sådär, blir... Nej. Markerad då, eller? Nej. Inte? Nej. Det är dåligt. Det är lite synd. Kan han inte spotta då? Nej. Nu tycker jag det låter lite negativ. Nej. Det är onödigt att han har den där skannen. Ja. Tycker jag. Det är man det inte kan spotta. Nej, leftar han nu. Mm. Linux. C4-or. Vadå C4-or? Han heter det. Linux C4-or. Mm. Jag körde in i en lastpall. Jag gissar att de är nere där vi var. Ja, de var inte här i alla fall. Här kom jag inte ut. Nej, de var inte nere. De måste vara på övervåningen då. Ja. Ja, här är de. Jag är på väg upp.
För jag tyckte jag hörde Kassen. Ja. De har en recruit. Bandit och Jaeger. Och Doc. Och Jaeger är en av dem. Det är en helikopter. En helikopter. Skjut ner. Man kan inte. Just det. Det är inte GTA. Nej. Så vi slår var om att det är ett sånt där gäng som kommer springa ut. Rekruten var där, Libras. Rekruten var där. Vart? Han var där. Jag sköt på han. Okej, okay, han är där. Just där sköt han. Akta där, Libras. Jag har någon. Ibland så jag täcker det, jag klickar inte dem. Jag sprängde upp ett hål, jag tänkte. Upps, upps. Vänta, vem var det där då? Men, allvarligt, hur mycket tål han? Jag drog ett helt mag i bandit. Jag sköt någon i... Han sprang in i det lilla rummet där du ser det, Ibland så. Haha, puls fick smaka bly! Varför sköt jag inte sån där pil? Varför? Nej! Jag kollade bakåt och gick framåt och så kom de bakom mig. Men vänta nu, är det bara jag kvar mot? Två. Det är Jaeger och Doc. Nej. Du borde reloada. Det är lite jobbigt för mig, för ljudet är efter för mig. Ja, det är lite efter för mig med. Men nu ska vi se. Frågan är vart jag ska gå in då. Kolla där, för där någonstans var Jaeger när han sköt mig. Fast, fast mer till vänster. Du såg ett laser-kika-sikte där ju. Ser du där? Han var på han. Jag tror han, ja. Nu där du går och sen till vänster där var Jaeger. Wow! Ja, men du! Ditt jävla... Åh, fan! Satan! Vad i helvete! Vi sprang ju bara runt varandra där. Det går inget bra för oss. Nej. Jo, vi har ju vunnit en i alla fall. Sen ska jag välja gubbe och sen ska jag springa iväg en liten snabbis på toaletten. Åh, alltså det här var ju inte sant. Om jag hade fått en till där i alla fall. Det hade ju inte varit helt fel, eller hur? En Cop Junior. Nej, det hade inte varit. Nej. Shit. Men frågan är, vad fan, jag tyckte jag sköt fler förra gången, men det gjorde jag inte då. Nu är ju frågan hur mycket man ska barrikera här. Nästan så jag hann tillbaka helt. Five
Är ni kvar? Aha, ja, vi är kvar. Vi är så inne i... Jag har varit lite orolig. Så himla tyst. Ja. Jaha, där har de... Frågan är vilka... Där finns en sån här... Welcome, eller welcome mat, så det finns en sån här, vad heter det? Body armor. Det var jag som inte hade tagit någon. Jag har spottat Twitch och glas, var det där? Där har jag spottat Blitz. Är de där ute, Tim, eller? Blitz ska vara här, eller någon i alla fall. Blitz är död. Du satt bakom min sköld och fickan. Det är bra. En kopps sköld levererar. Ja, yeah. Gör med Lillblåsa. Men reagera då, Dosa. Men åh, bra Lillblåsa, fast nu leder vi med två här ju. Jag har gjort så att det går så bra för oss. Ja. Det var bra. Det är bra. Det är bra skit. Du får ge dig själv en klapp på axeln. Det gör jag nu. Har du pantat? Nej, jag har varit en duktig pojke. En duktig pojke, ja. Jag kör under insurgent här nere i källaren. Jag åker under tvättlådan. Verkar inte vara längst nere i valvet. Längst upp. Och jag som har svindel när jag klättrar på en kökspall. Kökspall? Mm. Och vad Jaeger jobbar på. Då har vi allihopa på bild. Ja. Häckla på. Det låter ju lite så där små konstigt. Nej. Jag går upp på taket. Nu ska vi se vilket... Här var det ju trasigt fönster. Och här är de inte. Ja, vi slår sönder rutor och sånt. Det blir dyrt för dem. Ja. Får de betala. Nej, det var en force. Och där. En med detected outside, vart var han?
Där är också. Där de ju reinforcerat. Det var inte så stor mening med det då. Det är glasmästaren här i den här ryska staden, han lär ha det bra. Han lär ha mycket att göra. Ja, han har nog bara en del jobb. Ja. Nej, ditt äckel! Jag går med den här nissen in här, vem det nu är. Men, nej. Kamera, pappa. Va? Kamera. Var? Det smäller och det bankar. Oh, jag såg en. Jag tror han tog... Bra, Libasa. Det här är inte bra för hjärtat. Akta där, pappa. Okej, då vet ni att Doc är inte här vid objektivrummet i alla fall. Frågan är ifall jag är där. Någon av er borde skicka in drone medan den andra täcker. Vänta då, Lillblasa. Lillblasa, täck pappa. För, okej, ni måste in nu, ni måste in nu. Skit ifall det är någon där, ni måste in. Nu. Strunt i taggtråden. Strunt i taggtråden, bara spring. Spring! Bra! Bra, Lillblåsa! Var han där? Nej, han kom. Dock var det. Ser jag no-scope, Tim? Tim, no-scope. Fast hade du siktat in hade du fått den snabbare. Men vet ni vad? Jag tror det här klippet får vara bra för idag. Så ska vi se om vi kan försöka få med... NCOP Senior. Broder Peppe så jag var online. Se om han vill vara med och spela. NCOP Senior. Ja, eller vad man säger. Ska vi prova det? Det ska vi kunna göra. Lycka vi här. Jag tycker ni ska tumma upp för såna här klipp som följer ni Lillblasa Gaming och NCOP Gaming. Och så ses vi i nästa klipp. Ha det bra. Hej då. Hello.